Ja, men kör, välkommen till Hjälby Sven här. Ni får hänga med på American Custom Car Show. Jag tror det heter så. Det är veteranbilarna eller veteranbilsföreningen i Roslagen tror jag det var som skulle anordna det här. Det är alltid första lördagen i juli. Jag har bott här så pass många år, jag har aldrig varit där. Så häng med in ska vi kolla på den. Ja, men då är jag här. Ska vi väl lösa biljett och gå in. Ja, då är vi på väg in på området. Här möts jag av en gammal Impala. PV omgjord, sänkt i tak och allt. Lite speciell. Och en sån här Ford, fast vi hade med samma chassi som barn, kommer jag ihåg, en Ford Granada, 2,8 liters motor,
V6 automat. Mamma hade en sån. Den är rejält moddad, sitter en 24 ventilers motor i den moderna slag. Ja, den är cool. Men det här är mer original P1800. Ja. Dubbla förgasare. Väldigt fint skick. 64.
Ja, men det var allt från American Custom Car Show i Åkersberga. Jag hoppas verkligen att jag har visat fina bilar. Ja, men då traskar jag hem nöjd och belåten och kollat på massa trevliga bilar från olika årgångar. Vissa är farkoster som de har meckat ihop, väldigt kul alltså. Så tack än en gång för att ni tittar på min kanal. Så hoppas att vi ses i nästa klipp. Får ni ha det. Tja!